ska spela en sång jag tillsammans med bandet, ska spela en sång som Paul Simon har skrivit. Och när jag och Kristoffer, som är kapellmästare, vi känner varandra tidigare, skickade lite sms emellan varandra, vad ska jag ge mig in på? Då fick jag av Kristoffer att det finns en skiva som Paul Simon har gjort som heter One Trick Pony. Titta på den, lyssna på den, du som tycker om gospel, lyssna på den. Så jag tänkte, ja men det här måste jag kolla då. Och då hittade vi en sång där som heter Late in the Evening. Och den går så här.